Vet du varför lutande tornet i Pisa lutar? Jo, det ska jag säga dig. Och det var för att hertigen av Pisa åt så mycket så han blev längst på bredden. Hertigen av Pisa vill jag prisa, där han satt att spisa på sitt slott. Tuppar och kalkoner och champinjoner, ostron och meloner, det var gott. Hummer, medaljonger, sju kartonger, kex och hönsbuljonger i karott. Skeden tog ett skutti, tutti, frutti, rätterna var 70 plus kompott. Han blev ut av grädden, längst på bredden. Tornet kom på snedden, för hans skull.